bakvatten kan betyda både stillastående eller bakåtströmmande vatten, men också stagnation. Den här dramatiska debutromanen Bakvatten av Maria Broberg utspelar sig i Västerbottens inland på 50- och 60-talet. Och precis som titeln så är boken både närvarande och full med tillbakablickar och konsekvenser av vad som hände där ute på myrarna i Vindelälvens vatten. Boken är kraftfull och omtumlande. Det blir som en tidsresa där vi lär känna en handfull människor i en glesbygdsby. Ett barn försvinner. Kroppen hittas inte. Kanske drunknade han i älven. Ingen verkar ha sett något. Och ingen tycks veta om det var en olyckshändelse eller ett brott. 40 år senare hittas kroppen och den mörka sanningen kommer till slut fram. På drygt 270 sidor får vi ta del av livsöden, sorg och olycklig kärlek. Det märks att författaren är en vanskribent. Hemligheter nystas upp och vävs skickligt tillsammans till en hel bild där allt på ett eller annat sätt hänger ihop. Den här boken är bitvis skriven på sorselemål och den gör den både personlig och äkta. Och så är det något visst med att läsa om de här vackra och dramatiska norrländska miljöerna. Myrarna, älven, skogen och kärleken till naturen och renskötseln. Det är känslosamt och starkt berättat. Och så är det just alla dessa karaktärer, de strävsamma byborna som vi möter och lär känna, som gör de stora avtrycken och berör mig. Dessa människor som kämpar, de utsätts även för byskvaller, orättvisor och fördomar. Och det väcker en del funderingar och tankar. Vad det är som händer med oss människor när vi inte blir bekräftade och respekterade för dem vi är. Samspel och brustna drömmar, kämpa, glöd och längtan, gör dem levande och det är svårt att glömma dem. Bakvatten av Maria Broberg är en välskriven debutroman där skuld och hemligheter skaver. Men det är även ett stycke samhällshistoria och kulturarv. Det här är en läsning som imponerar och ger mer smak.